fixade i ordning inför påsken. Du vet, påskriset på altaret inför skärtorsdagen. Okej. Okay. Mm. Du vet, den har ju påskens färger, blått, och rosa och gult. Fast det, gult är ju kycklingens färger. Mm. Ja, det ska vara där. Det är det ju. Du, har någon bett dig att göra det här, eller? Ja. Ja. Oj. Ja, men då så. Ja, men jättebra. Super. Bra jobbat. Okay. Du får fortsätta. Ja, okej. Okay. Vi ses då. Tack. Mm.